Ja, det är det. Visst är det hästar? Ja, så är det. Skaka som en galning! Skaka som en galning! Pucko mint! Oj, hur smakar det här då? Gott, gott, gott! Ah! Åh, vilka dofter! Vilka aromer! Det doftar mint direkt. Då kommer det. Åh, det luktar som den här fatsemintgodis. Fatse. Fem av fem! Den här var det mer smak på än den andra. Fem av fem! Åh, mintpucko! Måste köpa mera. Finns på många, flera stora affärer.